Galornas gala, ja. Alltså. Jag blir nervös bara jag tänker på det här. Vi pratade om tacktalen här precis innan. Mm. De har ju några minuter där de går upp på scenen, de här, eller sekunder kanske till och med rör sig om, de vinnarna. Hur nervösa tror du att de är när de går upp där? De har 45 sekunder på sig och de är säkert supernervösa. Men en liten käpphäst för mig är att jag tycker det är så konstigt, för ofta så är det så att nästan alla som går upp, vi pratar om det på Idrottsgalan också, att de inte vill förbereda sig för att det betyder otur. Men jag tycker inte det riktigt går ihop, för man blir ju bra skådespelare genom att öva. Man blir bra idrottsman eller musiker genom att öva. Så varför i helskotta skulle de inte öva på tacktalen? De har ett skrock då som lever kvar. Det är ganska vanligt och det är lite synd tycker jag. Det som är konstigt är, de tar ju hjälp till hår och smink och kläder. Varför tar de inte hjälp till tacktal då? 45 sekunder, jag tror att det finns folk som slåss om, jag är en, som skulle hjälpa och hjälpa dem att skriva ett tacktal. Det skulle de ta hjälp, de tar hjälp till allting. Så det är alltså vanligt att stjärnorna skriver sina egna tacktal? De tacktalen som är skrivna, som är någonting annat än att tacka mamma och hunden, de kan man egentligen räkna på en hand. Jag gick igenom tidigare för att göra research och titta efter några favoriter och jag kämpade fram ett par 5-6 stycken. Det finns inte så många bra Oscars tacktal. Vilken är top notch då? Alltså, om jag ska nämna, alltså det finns en som är väldigt rolig tycker jag, eller frågan om det var så roligt. Jag vet inte om ni kommer ihåg när Tom Hanks vann för Philadelphia, det var ganska länge sedan. Och då höll han ett tacktal där han tackade sin dramalärare som hade hjälpt honom bli den skådespelare han är, och sa att han är en av de mest fantastiska gay-människorna han har träffat. Det var bara det att han, dramaläraren, hade inte kommit ut. Så Tom Hanks outade honom på Oscarsgalan. Finns det något bättre sätt att andra sidan att komma ut, tänker jag? Kanske.